Slå på GPSen. Stoppa in minneskort med rutterna. Gå upp till arbeta med minneskort. Select. Vi vill slå ihop från minneskort. Select. Hitta inga spår. Rutter överförda. Andra waypoints överförda. Tillbaka. Tillbaka. Då går vi till vart? Rutter. Ska vi hitta någon rolig rutt här. Gävle. Select. Ser ut att stämma. Nu kör vi den. Navigera till. Ursprunglig. Jaha.